Tjena allihopa och välkomna till en ny Snapshot-video. Det här är Snapshot 22W16B och här är alla nya saker som har kommit in här. Så det har kommit fyra nya låtar till spelet som spelas vid olika biomer och den första låten är den här. Den låten heter Labyrinth och min gissning är att den kommer spelas i Ancient Cities. Vilket jag tror till och med vi hittar, va? Är inte detta en Ancient City? Jo, exakt. Så, vi var precis här. Det står inte riktigt vart de kommer spelas någonstans. Men en låt som heter Labyrinth och Ancient Cities har precis kommit till. Känns ganska passande. Sen har vi en låt som heter Firebug som går så här. Och på något sätt så känns det som att en låt som heter Firebugs borde vara i Lush Caves. Osäker, jag tror det. Sen har vi en låt som heter Airy som låter så här. Och jag är osäker på vart den här låten kommer vara någonstans, men... Och till sist har vi en låt som heter Ancestry. Och jag tycker att den här låten låter också väldigt mycket Ancient City. Så det kanske är två stycken för Lush Caves och två stycken för Ancient City. Det hade varit min gissning i alla fall. Förutom de fyra musikstyckena som finns i spelet som Ambient Music så finns det också en ny musikdisk i spelet. Men enda sättet att crafta den är med hjälp av olika diskfragments. Fan, kan du vara tyst där borta eller jag försöker göra en jävla video här? Så vi tar de här diskfragmenten här. Så om man har tillräckligt mycket diskfragment så tror jag att man kan crafta ihop en music disk av Samuel Åberg. Music disk 5. Ska vi höra hur den låter? För jävla låt är det. Det låter typ som att någon är nere i en sån här Ancient City typ. Typ springer på massa monster och... Thank you.
Vad fan är det som händer egentligen? Jag kan ju lova att det kommer komma en game theory på det här. Det kommer en game theory på den där disk 11 eller vad det heter, den trasiga disken. Battle som typ slår ner tid och drar in tid och man hör en skulker och... eller man hör en skulker helt sagt. Vänta, Oscar är från den här eller Oscar är från... Okej, så där var den slut tror jag. Åh gud, den är ännu värre än den andra, den trasiga disken. Alltså, eller det kanske inte ens är den trasiga disken som är sån, men ni förstår vilka jag menar. Det finns en annan disk med fotsteg också. Och den fick ju en hel game theory, så det känns som att den här kommer definitivt få det. Känns typ som att den är tillagd för det. Men den är fan helt crazy. Och det där var de enda grejerna som praktiskt taget har lagts till. Och sen efter det finns det en jävla massa bug fixes, obviously. Och lite saker som typ att randomize saker, som till exempel hur den här skjuter ut grejer, har blivit lite mer kontrollerat så det inte ska få en vissa extrema värden och såna grejer. Och Alley, den här jäken, som jag faktiskt själv aldrig sett, den är fan ganska gullig, plockar upp saker på längre avstånd. Jag tror det var typ 32 block istället för 9 block eller någonting. Och släpper dem snabbare. Det här avsnittet var faktiskt ett perfekt exempel på varför jag slutade göra snapshots innan. Bara för det fanns inte så mycket att rapportera om. Men jag har dedikerat mig nu att jag ska göra snapshots-videos till alla grejer. Så även om det inte är någonting så får jag väl säga att det inte är någonting. Och så får videon sluta där, I guess. Men i alla fall, det här var 22W16B, the most essentials. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera och allt det så här. Och så hörs vi alltså. Ha det så bra och hej då!